beställningsförsöket. Berntsen mot Moon. Moon stormar fram. Halva Djurgårdslaget gör detsamma. Här är det fan Sam Johnson och här är Ranegi! Och där är skottet till 3-0. Ja, vilket mål! Ifrån Mattias Ranegi. Gjorde ett straffmål mot Falkenberg den 7 april. Här kommer hans andra den här allsvenska säsongen. Och det är en riktig delikatess. Titta här. Här är det bara att se och njuta. När Mattias Ranegi visar hur det ska gå till. Han tvingas ju stanna upp. Får nästan ta ett halvt kliv bakåt. Och med någon sorts yttersida.